Glimt Sport presenteras i samarbete med Råumsmaskin. Vi tar hand om era fastigheter. KMS El. LB-hus. Beställ vår nya katalog på lbhus.se. Johan Engberg, 2020, en speciell 2020. Ja, verkligen. Det kommer nog att förändra en hel del även på lite sikt, känns det som just nu. Så att utmanande tider, men också tider som framkallar lite kreativitet, tror jag. Och man måste liksom hitta andra vägar för att göra aktivitet och göra saker. IF Götaland är ju rörelse mycket, och man ser ju ändå nu, trots att det är som det är, att det är många som är ute och springer och går och allting. Ja, men precis. Jag tror att där kommer vi se en förändring, att man kommer uppskatta det och ta vara på friluftslivet på ett annat sätt. Och där kommer det finnas möjligheter för oss längre fram också då. Även om vi just nu inte kan genomföra de arrangemang som vi brukar göra. Men ni har haft lite idéer här för att få folk att springa jorden runt till exempel, och berätta lite där. Ja, men vi sa att vi ville försöka göra så mycket som möjligt och uppmana till den fysiska aktiviteten, som ju kanske alltid är viktigt, men om inte annat just nu när folk är mer hemma och man kanske också har mer tid och man har inget annat att skylla på. Så att hjälpa till att hitta ändå motivatorer när våra lopp försvinner och inte kan genomföras, så får vi hitta motivatorer att kunna röra på sig. Då har vi lanserat en grej där vi springer jorden runt tillsammans. Och där är det alla som kan vara med. Det går till så att man gör sin motion, man promenerar, joggar eller springer en runda, och sen registrerar man den på springtillsammans.se. Och så är man med på en resa. Och just nu har vi kommit 200 mil. 4000 mil känns långt just nu, men vi har lovat att när vi kommer runt så ska vi bjuda alla som har bidragit på någonting. Så att det kommer bli en spännande överraskning då. Om det blir ljusare och ljusare, så är det väl lättare att få dem där, komma upp i de där 4000 kanske? Ja, men vi hoppas det. Och så fler kan bidra. Om man känner att man kan bidra med en promenad på 3 kilometer, och man kan också bidra med ett långt löppass, som vissa har reggat flera veckors träning och bidragit med många, många mil då. Vi har också haft landslagslöpare som Andreas Kramer som har bidragit med kilometer på sina distanspass och sådär. Så att jag tror att det kan bli en kul grej, om man känner att man får göra det tillsammans med ganska många som man inte träffar vanligtvis. Och så kanske några riktigt bra avslutningar om vi klarar detta då? Ja, men vi vill ju det. Vi har sagt att någon form av överraskning blir det, och vi ska bjuda på någonting när vi kommer 4000 mil. Men just nu känns det en bit kvar, så vi behöver bli fler. Det kan det bli här. Vårhuset försvinner. Karlstads Tosslopp är ju också inför dörren egentligen här då, men det kommer ni någon gång att köra när det blir möjlighet. Ja, vi hoppas det. Vi har tittat på massa olika möjligheter, men vi känner att Karlstads Tosslopp, där vill vi försöka köra, för det bär en viss tradition också. Vi har gjort det många gånger, så att vi skjuter det på framtiden. Det är första gången skulle ha varit det här. Precis, så vi vill gärna genomföra det på ett traditionellt sätt och med många deltagare, och som en riktig folkfest i stan, som det faktiskt är nu igen då. Så att vi skjuter på det och hoppas kunna genomföra det när restriktionerna släpper. Det kanske kan bli en sån här sensommar höst här med 2 Göta arrangemang större här. Jag tänker på både stadsloppet och tjurhuset. Ja, men så är det, och de ligger kvar på sina datum. Där hoppas vi kunna köra dem, och även blodomloppet 25 augusti ligger kvar än så länge. Så ser planen ut just nu. Det som är skönt i sammanhanget kan väl ändå säga att vår verksamhet pågår ju hyfsat enligt det normala. Ungdomarna är igång och tränar, seniorerna är igång och tränar, och den verksamheten flyter på ganska bra, om än med något färre deltagare på grund av att de som har symptom stannar hemma såklart. Elitgänget här, de tränar på som vanligt. Nu blir det ingen OS, det blir ingen EM, men Henrik Larsson i spetsen här, hur tränar precis på? Och där kommer vi få en jätteutmaning såklart. Om vi ser att träningen och den verksamheten funkar, ungdomstävlingar kommer att kunna pågå modifierat. Men just nu får inte seniorer tävla överhuvudtaget. Jag hoppas att det kan lättas på så att vi kan hitta kreativa lösningar. Men det är inte bara att tävla för seniorer, de behöver ju också lite motstånd och sådär. Och där kommer vi behöva vara kreativa för att hitta rätt lösningar och behålla motivationen för de här aktiva som gör 20-25 timmar träning i veckan och just nu inte har något OS, något EM som de hade velat se fram emot. Så där behöver vi stötta och hjälpa dem. Det drabbar ju dem ekonomiskt också såklart, eftersom att tävla är där de tjänar pengar på, det är deras jobb. Så att här kommer vi behöva hitta spännande lösningar och vara kreativa och hjälpa dem. Men bredden här, den har ni och den kan ni på olika sätt lösa? Ja, men det tror jag. Och där som sagt var träningen och ungdoms- och breddtävlingarna, de kommer kunna hållas igång. Men i förhållande till restriktionerna som råder då, såklart. Men nu när det inte tränar så mycket inomhus och trängs och så, då är det ju egentligen en annan bättre möjlighet att koppla på här då.
Ja, nej, men vi är noga med det såklart, att vi håller oss till Folkhälsomyndighetens och Friidrottsförbundets rekommendationer hela tiden. Men det är klart att det är lättare när man bedriver träning ute. Man kan vara på olika ställen på arenan och dela upp i grupper och sova. Så att den delen har vi lyckats klara och håller igång bra. För det är viktigt för ungdomarna att hålla igång. Vi hoppas på en bättring här. Ja, absolut. Så fort som möjligt. Och framförallt att vi får ett datum att förhålla oss till. Då blir det lättare att planera och göra roliga saker. Glimt Sport presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. KMS El. LB-hus. Beställ vår nya katalog på lbhus.se.